Hej och välkomna ska ni vara till ett helt nytt Survivor-avsnitt på vår kanal. Ja! Ja då! Ska vi se vart du är någonstans då? Ett hård. Aha, du är ett hård där, för jag inte ser dig på backen. Jag är ute och glider omkring här, för att vi tänkte ju försöka göra någon sorts portal. Portal? Portal? Portalen? Portalen hemåt? Portal om det? Portal om hemåt? Och för att göra en portal så behöver vi obsidian. Och för, har du lagt i vatten här? Nej. Men vad är det här för något? Vad är det här för något hål då? Jag vet inte. Jag hittat ett vattenhål här. Okej. Okay. Eller jag menar jag hittade ett ett hål som gick ner i backen. Fyllt med vatten? Ja! Okej. Okay. Var det djupt eller? Ja. Ja. Jag är nere på 35 nu. Oj. 30. Drunkna inte nu bara. Nej, men jag använder det. Jag gör fackeltricket. Mm. Torch-tricket. Man stoppar ut en torch. Så får man bubblor. Luft. Ja. Yeah. Ja. Yeah. Ja, jag är nere på bedrock då. Okej. Okay. Det var lite weird. Bara så där. Vad händer här? Vad händer här? Berätta istället, jag ser inte. Hjälp. Jag tar massa liv. Skada menar jag. Vad händer där? Jag vet inte, Whippet. Jag är jätterädd. Jag tog massa skada. Där borta är du shit på fritt. Okej. Okay. Nu ska vi köra en liten... Åh gud, nu är det mörkt här. Alltså, oj jäklar, varför öppnar jag den? Det är jättemörkt här nu. Ni får ursäkta mig lite. Men jag måste bara göra en liten sak här. Okej. Okay. Så. Ja. Yeah. Satt ut ett block där. Och sen sätter ut ett block där. Och sen sätter ut ett... Så. Ah, nu är det just. Varför tog jag massa skada ner i bedrock för? Kan det vara någon typ aura äckel eller något sånt? Ska vi se vart du är. Nu är jag över dig snart. Gick du ner i vattnet också? Nej, det är jag inte. Där var det hål jag. Oh! Se där, jag pommes frites. Vadå? Se där, jag pommes frites. Ja, det nice. Har man ingen aning om. Jag tar och... Kommer du ner i hålet? Ja. Säg till när du är... Ish 26, där. 25, 20. Ja, man ska bara fixa lite här. Jaha, vad fan är det här? Nu jag... trättade du till hålet här. Ja, det gjorde jag nog rätt i. Vänta då. Kommer du ut? Så. Åh, jäklar. Nu vart det mörkt här. Ja, men jag läser upp. Jag stänger igen här. Det låter bra. Kolla här nu. Nu tar jag bort det sista blocket här. Ja. Såg du det där? Nej. Det kom vatten. Ja, det gjorde det faktiskt. Varför kom det vatten när jag tog bort det sista blocket? Är det någon underjordisk sjö här, eller? Nej, det är bara där. Jättekonstigt. Om du sätter dit ett block igen då och... Fan, vad udda. Ja, det är skitkonstigt är det. Och det är bara på det blocket där också, kolla. Kolla här nu. Weird. Men jag undrar om inte det är för att det är någonting, att det är naturen som skapar de här hålen, kanske. Ja, det måste det nästan vara. Men frågan är varför jag tog massa skada här nere. Ja, det vet jag inte. Inga mobs eller så, liksom. Nej. Jag tog jättemycket skada. Okej, skitsaksamma. Vad var det jag skulle göra här nere? Vi ska hitta diamanter. Så vi kan hugga, vad heter det, obsidian, så vi kan göra en portal hem. Ja, men du kom ju med det förslaget att man kunde bygga en portal. Ja, det kan man göra, ja. Men vi behöver ändå lava. För det. Och järn, för hink har jag i och för sig. Jag har också hink. Så vi måste hitta lava. Lava. Mr. Lava. Anledningen till att vi skulle bygga en portal här var ju inte för att vi inte kunde komma hem på något annat sätt. För att vi kan ju flyga hem, liksom. Men...
Vi vill ha djuren. Vi vill ha hem djuren på något smidigt sätt. Men du... Ja, vad är det? Vad är det? Jag kom på att om vi bygger en portal hem, kommer inte vi till spån då eller något sådär dumt? Om inte vi bygger en exakt block liksom. Ja, så länge vi kommer närmare och slipper gå en hel dag så känner jag att det är värt det. Det känner du, ja. Ja. Men vad, finns det ingenting så här nät? Nät. Man kan alltså, typ ta med sig djuren. Vad heter de? Nät. Nät. Du är nät. Nets. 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 Oj. Nets. Oj. Vad fan kan jag inte skriva för? Jag vet inte jag. Så här har vi lens, ring. Vet du vad jag menar när jag säger det? Ja, jag vet precis vad du menar. Jag vet, men grejen är att jag vet inte om de heter nät. Det är en sån man bygger med... Är det inte med lid och någonting mer? Och så? Jag tror det är så här... Jo. Pokémon-boll typ. Ja, en sån här Pokémon-boll, ja. Ball. Nej. Om man gör så här då, trycker på slimeball så ser vi allt man kan bygga av den. Hur var det man gjorde så? U. Där, ja. Man kan crafta med en slimeball. Jag tror det var crafting med en slimeball som gällde faktiskt. Shapeless crafting. Är det här för någonting? Tape. Det vill vi inte ha. Här är det enchanted. Silk touch. Wow. I en enchanter så kan man lägga ihop en book and quill plus en slimeball så får man en silk touch. Trevligt. Oh nej, nu tryckte jag på recept här. Fan gjorde jag det för? Du, man kan ju göra sina egna enchants här. Verkligen. Man kan crafta sina featherfalling kan man crafta. Man kan crafta, du fan, det där måste vi kolla i Aqua Infinity. Enchanter. Då behöver man en enchanter. Det är alltså Ender IO. Då behöver man Dark Steel. Hur var det man fick Dark Steel nu då? Det känns som ett projekt, Figgen. I en alloy smälter. Jag vill hem igen. Jag vill hem och börja fixa enchants. Okej. Kan vi skita i portalen och bara åka hem? Okej, det kan vi göra. Hur tar vi oss hem här nu på smidigaste, jag bästa... Jag har ingen pickaxe. Sluta nu. Min pickaxe kommer också gå sönder. Du får göra upp hårdet här. Ja, det får jag fan göra. Så tar vi och glidar oss upp här istället. Åh nej. Det här kommer inte gå så snabbt faktiskt. Jag tror jag... pausa lite här. Jajamän, så var vi tillbaks. Vi pratade lite om det där. Vi tar och fortsätter en liten bit längre söderut. För det var ju faktiskt det vi skulle göra i förra avsnittet på lite upptäcktsfärd. Ja. Upptäckningsfärd så att säga. Kan man använda bambun till något, tror du? Bambu? Ja. Jag tror att det är som vanliga sticks faktiskt. Vad är det där på bergskanten där? Ser du det? Vilken kant? Att det är någon sorts clay av något slag. Ja, men det är clay. Det är det, ja. Ja, det är cyan stained clay. Nice! Oh, vad är det här? Orange flowering wine, okej. Vi fortsätter lite längre söderut, för jag menar, vi var ju på upptäckningsfärd, eller hur? Upptäcksfärd, ja. Och vi ville ju faktiskt hitta någonting roligt. Ja. Nu hittade vi ett hål med vatten, det var inte riktigt... det var inte så roligt. Det var inte jätteroligt faktiskt. Jag tänker att det kanske finns trevligare saker än ett hål med vatten i den här världen. Ja, det hoppas jag verkligen. Att hitta för oss. Vad är det för en orange där? Det var en blomma bara. Ja, det var en blomma bara. Och det är mycket hoppa på berg och sådär. Happle. Andra sidan så hittar man ju mycket djur. Andra sidan, är ni klara? Jajamensan, fattas skurka. Så hittar man ju en del djur. Ja. Så vi vet ju vart vi ska fara när vi behöver djuren, så att säga. Nu är jag snart uppe på det här berget här. Så kan vi ta och glida vidare söderut, så att säga. Händer nu. Det vet inte du. Det är ju ofantligt högt om inte annars. Annat. Ja. Annars.
Annars då? Jäklar, ofta det växer någonting uppe på det här berget. Ja, det gör det nog säkert. Ja, det är precis det det gör, men ofta det gör det på ett sånt här högt berg. Det här är ju typ Mount Everest, Minecrafts Mount Everest. Nej, men du, det är inte ens klart än. Kolla inte... här, en liten vill... Nej, inte en villager, men en sån här utbytargubbe. Utbytesstudent. Här är det får bredvid oss. Vad gör han här uppe? Han har bestigit Mount Everest. Kolla här, vet du, det är så mycket dimma här uppe att... Åh, han har en iron hoe! Ha. Nej, men du! Tänkte att han hade kommit upp på Mount Everest, så ja. Du tänkte, han ska inte få komma före mig. Jag ska bli först upp på Mount Everest. Här uppe är någon sorts kameleont. Så ja! Nu är vi, nu kan vi egentligen antingen... skulle vi sätta en skylt här för alla berg vi bestiger. Ja! Vi gör det, vi sätter en skylt här, en sign. Jag ska... Oj. Sign. Nej. Sätta skylt där, vi gör ett flytande trä. Så här. Ska vi se. Då måste vi ha en liten sån. Sån där. Så skriver vi så här. Så här skriver vi. Vart har vi toppen här nu då? Här uppe är toppen. På den här högsta platten här. Plupp! Då skriver vi så här. Fig whip was here. Så, oj, vad hände där? Jag vet inte. Ja, så kan man också sätta ut skyltar. Ja. Oj, nu är jag hungrig här. Är du också hungrig? Nej. Vad säger du? Ska vi fortsätta söderut, eller? Ja, det gör vi. Vi drar en släng söderut. Vi drar en YOLO här nu, då. Hej! Hopp! Ivan. Oj, du är i mig. Ja, jag är... Vart är du? Där är du. Jag var faktiskt i dig. Det är knappt. Nu kör jag. Oj, där försvann du för kartan. Hopp! Jag tänkte jag kör en shift här, men jag laddar man in så mycket värld här så att man inte... Råka inte högerklicka nu, för det blir dålig stämning då. Då dör du. Ja, då blir jag ledsen. Jäklar, oj, vad det laddar in här. Kommer nog ett nytt berg här. Det här var det skog. Oj, vad var det där för udda träd? Det var lite ljusare träd. Mm. Oj, eller... vad är det grön. Nice, här nere är det kossor till höger. Mm. Och här landar vi på träd. Här landar vi på ett berg. Ja, nu vet jag inte vart det tog vägen. Har du skyltar kvar? Där, jajamän, då har jag. Fig whip was here. Vacker då, kanske någon hittar det här, tänkte jag. Jajamän, ska vi fortsätta? Ja, jag fortsätter söderut. Det lag, alltså när det laddar. Det är nog runt här nere. Till höger. Vänster menar du? Ja, fast på kartan, alltså österut. Det här är ett slott. Nice! Eller borg. Nice där, nice där, nice där. Oh. Figgen, vad gör du? Jag jordar. Jag med. Hopp! Ska vi gå ner? Ah! Jag är nere. Jag inte hoppa ner, alltså gå ner. Ja, fast det här ser ju jättetrasigt ut. Fast det här ser ut som ett verkligen en ruin. Ja, är det någon som har varit här, tror jag? Är vi de första människorna? Nej, men du! Ja, vadå? Här är det vatten! Ett hål med vatten. Kan man gå in i... Ner i... Nej, jag vet inte fan. Det här kanske var fail. Mycket möjligt. I sådana fall hoppade vi väldigt långt ner för att inte kunna komma upp igen. Ja, det är sant. Jag tyckte jag såg ett litet hål här borta någonstans. Dina hål. Nej, jag tyckte jag såg ett litet hål här. Akta det för pirajerna. Finns inga pirajer. Nej, men det hade varit roligt. Här är ett litet hål. Men det var också bara ett litet hål. Jaha, vilken fail. Ja. Vi som var så högt upp. Ja, det... Får vi vandra lite då? Jag tyckte bättre om när vi var högt upp så vi kunde flyga faktiskt. Det tyckte jag också faktiskt. Flyga! Vi måste skaffa något sätt man kan flyga legit på. Alltså ett sånt här... Jetpack. Ja. Precis. Det här är väl flyga legit på också, men... Ja, men... Eller det här är glida och inte flyga. Man kan verkligen
nu är du i mig igen. Kan du gå en annan väg? Nu skiter jag, nu flyger jag. Ja, jag ser det. Åh nej, jag drunknade figgen. Nej, det gjorde du inte. Men upp då! Ska vi se här. Det får gärna komma något sorts slott här någonstans så att man kan få lite grymma saker. Jag tror att det är i slott man hittar de här fetaste, grymma, coola sakerna. Okay. Men nu är vi inne i någon sorts smör är ganska fett. Träsk. Ja, olivolja är ganska fett också. Mm. Varför är vi inne i ett träsk, Figgen? Jag vet inte. Träsktratt. Träsktroll, det är du och Shrek. Du är träsktrollet. Ja, det kommer jag faktiskt ihåg. En gång var jag träsktroll. Sen blev jag en vacker prins. Tänkte jag säga prinsessan. För mig kommer du alltid vara en vacker prinsessa. Nice. För mig kommer du alltid vara Fiona. Mm, tack så mycket. Fiona! Apropå vilken? Fiona. Ja. Mm. Vilken version? Shrek Fiona. Okej. Okay. Ogre. Jajamän. Ja, du tänkte att du skulle vara den där Vad är det här? Det vet inte du. Det är någon sorts... Vad är det här? Är det en crash... Det är jättekonstigt ju. Vad är det här? Det är som någon har dumpat gravel här som en dåre. Ja, och vad är det här för någonting? Det här är... Skystone. Är det meteor då? Ja, jag ser ju inte meteor om man säger så. Nej, det ser inte jag heller. Vart har den trillat då? Det ser ut som någon bara flygit över här och bara spånat in en hel hög med... Och sen åkte vidare. Med gravel och så bara, nej, skiter vi där, åker vi vidare. Jättekonstigt. Om inte den är under oss, nej det tror jag inte. Ja, det där var lite weird. Ja. Gud vad mycket konstigt man hittar så här. Men för att vara, som jag sa sist gång, för att vara moddad. Så är det väldigt lite. Så saker. Är det väldigt lite saker att upptäcka. Eller jag vet inte, de kanske har gjort som är... Att det är fokus på bygga liksom. Ja, vad är det här borta? Det här är något... Det här är andra träd. Helt korrekt. Nej, men vad är det här? Det är ett nytt träsk. Nice, intressant. Nu börjar det bli väldigt mycket djur här. Ja, det är väl trevligt i alla fall. Är du efter mig, by the way? Ja, det är jag faktiskt. Hör du vad internationell jag är? Mm. By the way. Mm, du kan du. Ja. Jag kan, jag vill. Oj. Jag fick stock. Det gjorde jag. Där är det något rött på kartan, ser du det? Till höger. Det är en svamp, va? På vänster sida. Där är en till. Jag tror där att är det massa röda döttar. Eller lava kanske. Jag tror att det är svampar. Okej. Okay. Men det var ett bra försök. Ja, det är det faktiskt. Det var ett bra försök. Ja, tack. Jag ramlade i hål! Vilket hål? Fan! Vad gör du egentligen? Hjälp. Vad gör du? Hjälp. Vad gör du där nere, Figgen? Jag kommer. Fan, jag trappar ner här. Herregud. Det är fel. Vänta. Vad är det? Jag följer med ner. Jaha, jag är ju precis uppe. Ja, men jag måste sätta en skylt. Jaha. Att vi har upptäckt. Nej, jag hade inga mer skyltar. Ja, då gör jag en skylt. Fan, det är värt det. Ja. Så här. Här är vi i lava i alla fall. Vi måste ju... Jag går neråt i hålet. Nu tog det stopp. Nej, skit i hålet. Vi går upp igen. Jag ska bara sätta en skylt. Big whip was here. Så där. Var vi där. Har vi varit här också? varför har jag en massa skit där kan vi slänga? Så nu börjar det bli natt där ute igen. Jag vet inte om jag tycker om. Det är dumt. Varför tog vi inte med oss sängen? Därför att... ja. Jag är osäker. Du är osäker. Osäker. Oj, vad mörkt det börjar bli här nu, Figgen. Ja, det här känns inte bra, Whippet. Varför inte det? Att det blir mörkt. Jag gillar inte mörkt. Du gillar inte mörker. Jag gillar inte ljus. Okej. Okay. Du är vampyr. Jag är vampyr. Vampyren. Vampirici. Nu tror vi får ge upp det här äventyret och bara åka hem.
Ja, då åker vi hem då. Jag trodde inte det var. Jag trodde det skulle vara mycket mer att upptäcka än det här. Ja, vi har hittat en svamp, ett hål, ett berg och en trasig ravin liksom. Ja, det mest intressanta här nu, det har varit i stort sett det där hålet med vatten i. För där var det i alla fall, där kunde det i alla fall åtminstone ha varit någonting nere i liksom. Exakt. Oj. Men det är klart, det är ju en jäkla massa djur här. Borta i spån så är det ju ingenting. Exakt. Så att det är alltid något. Och hopp. Jag vet inte vart du tog vägen. Ja, jag fortsatte söderut. Okej. Okay. Men ska vi åka norrut då och åka hemåt? Ja. Kör en U-sväng liksom. Det är ett jätteberg här framme så jag tänkte att jag skulle ta och klättra upp på det och sen åka hemåt. Jag bygger en egen landing pad. En landing pad? Ja, men jag bara bygger en pelare uppåt som jag... En egen lillipad. Jag tror att vi skiter i det här och så nästa avsnitt så tror jag kanske att vi kan börja med lite enchanting-saker kanske. Det kan vi göra. Eller något annat trevligt. Vi får se vad som händer. Det är nog trevligt också. Så. Lite ovetande det och vi också faktiskt. Man har ingen aning. Det var det vatten. Nej, det har man faktiskt inte. Men gott folk, glöm inte att lämna en fet tumme upp. Glöm inte att kommentera, prenumerera och här inne är det vatten. Jajamän. Det gör det faktiskt. Så ses vi imorgon i ett helt nytt avsnitt på vår kanal. Yes, det gör vi. Det har varit ett litet äventyrsavsnitt precis som förra. Fast vi hittade inte så mycket. Det var lite tråkigt. Nej, det var jättetråkigt. Ja, det var faktiskt tråkigt. Ja, vi ses. Hejdå! Hej! Pig. Whip. Big whip.